Tusen tack för idag. Vi har klarat dagens uppdrag. Helt fantastiskt. Med marginal skulle jag vilja säga. Ja, faktiskt. Och just nu, de kan ju fortfarande filma oss en liten till. Ja. Jag känner mig rätt safe där jag sitter just nu. Ja. Så att jag tror inte att om de inte är utklädda till kajor. Så. Men vi har lite folk som hjälper oss här, som supportar oss och stöttar oss. Vi har en del livbåtar, så vi känner oss ganska safe faktiskt. Ja, verkligen. Med tanke på föregående exempel så tycker jag att vi känner oss väldigt, väldigt bra. Så tusen tack för er hjälp idag. Det betyder världen. Så nu ska vi ta oss till Karlskoga om en liten stund och letar boende där över natten. Så är det någon som kan ställa upp med det, så vore vi supertacksamma. Skitglada verkligen. Yes. All right. Hör av er. Ja, hörs. Hej.